Clean Bandit och Jess Glynn med Rather Be i morgonpasset i P3. Nu är klockan 8:08 och vi har fått hit morgonens gäst som har gjort en dokumentär som heter Raskortet. Den här har visats på SVT och är väldigt, väldigt omtalad. Gästen heter Osman Karim! Bra, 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 bra. Välkommen hit. Tack så mycket. Hur mår du? Jo då. Jag tror vi drar upp din mic ännu mer, för de är så, man måste vara så nära. Riktigt nära. Hörru du, hur kommer det sig att du ville göra den här filmen? Jag blir frågad det nu mycket. Ja. Och jag märker att jag ger olika svar varje gång. Jaså, varför då? Nej, men jag tror att det handlar om att det egentligen inte är någon enstaka incident så här som gjorde att jag... Alltså vi kom hit när jag var 5. Jag är 46 år. 41 år va? Eller? Ja. Mm. Matematiken. 41 år av erfarenheter och upplevelser och känslor och tankar och så vidare. Och så ska man destillera ner till ett varför gjorde det. Det är massor av saker i hela mitt liv som har lett fram till att man gör en film om rasism. Ja. Men var det någon specifik händelse som gjorde att du kände bara nej, nu jävlar liksom. Järnrörsvideon. Mm. Men inte på det sätt som man kanske tror. Järnrörsvideon därför att det hade hänt och så alla hade sett videon men inte jag. Så sätter jag på den på min dator medan jag sitter och jobbar med någonting annat. Och den rullar på. Och den gode mannen går omkring och snackar om babbar och åker hem till ditt land och bla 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 bla. Och det rör mig inte. Mm. Jag reagerar inte. Mm. Vare sig hit eller dit. Jag håller på med annat. Och Malin, min fru, hon är en bit bort och håller på med sitt. Och ingen av oss reagerar. Mm. Ingen av oss tycker att, vad är det här för någonting? Nej. Och sen är plötsligt så kommer den här unga damen fram och han kallar henne för hora. Och vi båda två bara, vad sa han för någonting? Mm. Nej, nu är det inte bra. Mm. Och efteråt när jag sitter och tänker på det så inser jag att, men vänta ett tag, varför reagerar inte jag på alla de här andra sakerna? Alltså hela videon i sin helhet var ju förkastlig. Mm. Men det rörde mig inte. När blev jag så stum att jag låter sånt här bara liksom gå in i systemet utan att på något sätt reagera? Ja. Blasé liksom. Ja, typ extremt blasé. Mm. Men vad kom du fram till då? Hur har det kunnat bli så? Över många, många, många år så har man ju varit med om väldigt många olika saker. Och över många, många, många år så har man väldigt ofta fått höra att det egentligen inte... man går till rektorn och man klagar. Nu har det här och här hänt. Eller man ännu mer närmare sanningen. Man hamnar hos rektorn för man har klippt till någon. Mm. Word. Låt mig vara ärlig. We've all been there. Och sen så börjar man prata med honom och så frågar han vad hände och så talar man om för honom vad som har hänt och så säger han nej, det där är ingen ursäkt att slåss. Ja, men han kallar mig för jävla bla bla bla. Nej, så får man inte göra. Jag vet inte ens varför du är så känslig för det här. Du är nog lite överkänslig, Osman. Mm. Du måste lugna ner dig lite grann. Mm. Och över åren av att människor har sagt det, du är överkänslig, du är lättkränkt, det här är inget problem i Sverige. Rasism finns inte i Sverige. Hur många gånger har man hört det? Mm. Det finns ingen rasism i Sverige. Och om man ser någon i ögonen och de säger det och man ser i deras blick att den här människan menar det. De tror verkligen att det är så. Över tiden så mals man ju ner. Man skavs ner. Till slut så vet man själv inte liksom. Någon kommer fram och kallar en för blåneger. Mm. Ja, okej. Okay, ja. Jag kan antingen börja diskutera med honom huruvida jag är eller inte, eller vad det ordet härkomst och så vidare, eller så kan jag bara liksom, ja, eller kanske bara jag som är överkänslig, så låter man saker flyta förbi. Ja. Men vadå, tror du att det handlar om att man nöts ner i sin åsikt till slut? Man nöts ner i sin övertygelse om man ska stå för sin rätt. Mm. Ja, men vad är det värsta du har varit med om? Åh, det där är en farlig fråga. Så. Varför? För då berättar jag för dig vad det värsta jag har varit med om. Och sen så har vi en diskussion om huruvida det var... Det är samma diskussion som med min rektor. Men det där var väl ändå inte rasism, Osman. Ja, men han kallar ju mig för det. Nej, men jag kommer inte diskutera det med dig. Jag vill bara veta vad du har varit med om. Vad jag har varit med om? Jag har ju varit med om allt möjligt. I filmen så beskrivs ju allting från att folk blir påhoppade och får stenar kastade på sig till arbetskamrater som drar vitsiga liksom negerskämt, sådär, roliga negerskämt. Jag har ju varit med om hela registret. Jag har varit jagad av gäng och nedslagen av gäng och jag har liksom hela registret, arbetschefer och makthavare som har talat om för mig att jag inte ska komma dragandes med mitt jäkla pass för jag är ju inte svensk ändå. Och så där. Alltså jag har varit med om hela registret. Men ja. Men du som har upplevt allt det här, vad är för något som, alltså när du väl bestämde för att göra den här dokumentären, ja, liksom, hur angriper man ett så stort ämne?
Alltså, och när jag säger stort, då menar jag stort för främst de som utsätts för det liksom. Och hur, liksom, hur försöker du göra det så att folk som inte kan förstå problematiken ska kunna uppfatta det? Men jag la fokus på att alltså, nu har vi alla, tror jag, fått höra att det är egentligen att rasism existerar inte i Sverige och det är egentligen oss det fel på så länge. Så att jag la fokus på att låt oss nu istället, jag ska inte försöka övertyga någon annan om att det här existerar, utan jag vill kunna föra något sorts samtal oss emellan, vi som har utsatts för det, att vi ska kunna prata om det till slut, för man har inte haft någon att prata. Jag känner mig som världens ensammaste unge. Jag har känt mig som världens ensammaste individ hela mitt liv med det här. Bara tillfälle, alltså bara möjligheten att kunna prata med varandra om det öppet och utan att behöva liksom argumentera för att känna att man faktiskt förstår varandra, att man, har att man delar upplevelser och så vidare. Det var där jag låg fokus från början. Men hur var det då att ha de samtalen medan du gjorde den här filmen? Det var fantastiskt. Och hemskt. Ja. Det var fantastiskt därför att jag, wow. Men var det som att någonting öppnade upp i dig då? Eller? Ja, andra känner som jag. Andra har varit med om samma sak och reagerat på samma sak. Jag är inte galen. Jag har börjat tro det. Ensam, jag hade börjat, absolut, men du vet, i den här ensamheten som man tänker att det är nog mig det är fel på. Det är nog mig det är fel på. Ja. Nej, fan, det finns ju fler. Och de tänker ungefär likadant, de har reagerat ungefär likadant och så vidare. Och så vidare. Så att, det var ju fantastiskt. Samtidigt som det är lite nedslående att på riktigt, liksom, över hela landet. Över och att alla har samma erfarenheter. Ja, varför? Och då börjar man undra hur det är med mina barn. Så då gick jag till mina barn och började fråga dem. För jag hade trott att de var förskonade. Varför trodde du det? Oj, oj. Nej, nu måste jag erkänna. De är mycket ljusare än jag. Tycker jag. Så att, det här är också en perspektivfråga. Ja. Men, för jag hade ett samtal med min son Leon för massa år sedan. Han sa någonting om svarta människor. Jag tittade på honom och sa, men Leon, vita människor kan inte säga sådär. Vad menar du, säger han. Ja, men du kan inte säga sådär, du är vit. Vadå vit? Jag är svart. Aj. Jag satt honom i ett fack liksom, som han inte känner igen sig i. Nu har jag begått det där misstaget. Nu har jag liksom kränkt honom. Så att, utifrån mitt perspektiv, så mina barn är väldigt ljusa. Och jag trodde att de slapp undan. Och var faktiskt ganska glad för det, måste jag erkänna. För det var så mycket. Liksom. Så att de slipper det bra. Så jag går till dem då och frågar. När jag nu upptäcker att fan, det finns ju fler. Har ni varit med om någonting? Ja, säger de. Ja, varför har ni aldrig sagt någonting? Nej, det är så skämmigt. Okej, okay. Men vad har ni varit med om? Och så börjar de berätta, och det är samma sak. Det är bara repris. Som du känner igen dig i då? Ja, det är samma, det är samma grejer sak som i dokumentären. Som kommer igen hela tiden. En gång till, liksom, bara repris och alltihopa. Ja. Men det är ju som den här tjejen berättade när hon skulle gå på dejt. Med en kille och de är på bio eller vad de är, och så när de ska gå hem så möter de ett gäng skinnskallar som liksom, de misshandlar honom, och det är både tjejer och killar i det här gänget, och killarna misshandlar killen och tjejerna kastar sten på henne. Och hon beskriver det som bara, alltså det var så pinsamt, de kunde inte ens se varandra i ögonen efteråt, hon och den här killen som ändå hade varit ute på, liksom skulle lära känna varandra, och efter det här så hördes de aldrig mer, för det var liksom den, alltså det var så genant att bli utsatt liksom. Det finns en skam i det, det är ju ingen som vill vara ett offer. Nej. Och jag tänker liksom, när man gör, hur har det gått till när du har gjort det här, för nu pratar du ändå om det. Och det kan ju också bli så här, när man liksom pratar bara, men det här har jag också, det här har jag också, så att man liksom att man blir, då erkänner då att man är offer. Och man är ett offer. Det är svårt det, och det var ju många som inte ville vara med. Just därför. Nej, jag vill inte. Nej, jag sitter där och liksom berättar de här sorgliga historierna och tycker synd om mig själv. Nej, det vill jag inte. Men det får man ju, visst. Det förstår jag med. Jag vill inte heller, om jag ska vara ärlig. Jag är ju inte framför kameran, som ni kanske märkte. så att, ja. Det finns en väldigt skam. Ingen vill vara offer. Vi fortsätter prata alldeles strax. Vi öppnar också upp vår sms naturligtvis, så ni kan vara med och ställa frågor och komma med tankar. 72250, skriv P3 och gör ett mellanslag. Det borde...
Ray Dalton, Ryan Lewis med Can't Hold Us i morgonpasset i Petri. Vi gästas av Osman Karim som har gjort dokumentären Raskortet. Vi pratar om filmen och vi pratar om rasismen i Sverige. Som ju många vill hävda att den inte finns alls. Hur skulle du säga, liksom, hur syns rasismen i Sverige? Vad finns det för tecken på att den faktiskt finns? Hur syns rasismen i Sverige? Sverigedemokraterna sitter med i riksdagen. Är inte det en ganska bra indikation på att någonting är skevt ändå? Men varför tror du att folk ändå är så här, men jag upplever inte att det har blivit bättre. Det är inte samma som det var. Man har rensat upp i språket. Man pratar främlingsfientlighet snarare än, du vet, man pratar nationalism snarare än främlingsfientlighet. Ja, så är det. Man har bytt ut vissa ord. Man har bytt ut vissa ord liksom. Ja. Vi står för nationen och nationens bästa. Ja, men vad betyder det egentligen? Ja. Och hur kommer det tas uttryck? Finns det någon anledning till att du bara... Alltså, så här, människor med svarta i din dokumentär. Alltså varför är det bara dem? Liksom? Varför tar du inte in fler grupper som också är utsatta för rasism? Har du någonsin sett en dokumentär om svarta i Sverige? Om afrosvenskar, som vi nu kallar oss? Jag har ju sett in då. En? En, ja. Mm. Någonsin? Mm. Ja, men vadå? Ja, men då så. Därför. Vi finns ju. Vi har funnits väldigt länge. Jag har funnits i 41 år. Aldrig hört någon säga något av det här för offentligt. Men är det liksom en skillnad? Liksom, förstår du vad jag menar? Är det skillnad på rasism och rasism? Nej. Det är ingen skillnad på rasism och alla andra fördomar som existerar i världen. Jag menar, kvinnor utsätts ju hela tiden för samma sak, samma krafter som verkar, samma ignorans, samma vad det nu vill kalla det. Precis. Jag menar, det finns ju liksom slags berättelser kring olika grupper. Så här. Alltså, vad utmärker rasismen som svarta utsätts för? Egentligen ingenting. Om man vill titta på det så där, så egentligen ingenting. För det är ju samma ignorans som styr där som får människor att tala emot homosexuella eller får människor att inte vilja liksom ha jämställdhet för män och, mellan män och kvinnor som, och så vidare och så vidare. Det är ju samma... Jo, jag fattar, det är samma mekanismer, men det är ju olika så här, till exempel mot homosexuella, de är liksom, det är onormalt, det är äckligt, det är liksom... Ja, det är onormalt och äckligt och vara svart också ju. Att vara svart för vissa. Det är ju det de säger ju. Vi är ju lägre stående varelser och förtjänar inte att ta plats. Men har du läst på efter filmen nu visade så har du läst nej, något alls på? Vad står det där? Oj. Ja, men vad har du fått för svar? För jag kan tänka så här, för min del så personligen undviker jag det här ämnet. Alltså för att jag känner liksom jag vet att vi har pratat om det, eller jag har varit med och pratat om det två gånger i det här programmet, och då har det kommit in så jävla mycket. Ja, men vad fan, bla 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 bla. Alltså det här motståndet som man pratar om, där man försöker förklara att men jag är också en människa och det här sårar mig. Det räcker inte liksom. Det räcker inte med att liksom säga någonstans att för mig är utgångspunkten i den här frågan att jag inte ska behöva förklara. Det är det borde vara. I en perfekt värld borde det bara räcka med att jag säger nej. Och folk säger, aha, okej, men då så. Men så är det inte. Nej, så funkar inte verkligheten. Men hur tas det emot när du gör en dokumentär om just det här ämnet? Liksom, man borde åtminstone kunna förklara och sen få folk att säga, men okej då, jag förstår. Mm. Och släppa det. Men inte ens så. Liksom. Man kan förklara hur länge som helst och folk släpper det inte, för det är deras rätt att hålla fast vid det. Mm. Förlåt, jag missade din fråga. Nej, jag fastnade i det. Men hur har du fått för motreaktioner? Det har varit blandat. Först och främst så har vi fått massor med positiva reaktioner. Mm. Alltså det har flödat, så fort filmen visades så Twitter till exempel lös upp och har inte slocknat sen dess. Mm. Alltså, vad är det, 4-5 dagar sedan? Ja. Och folk bara skriver och skriver och skriver. Man tänker att nu tar det snart slut. Mm. Men de bara... Och det är mest positivt. Det är mest människor som säger jag känner igen mig, eller jag har barn, jag har en vän, jag har... Eller bara rent generellt. Nu försöker jag hitta ett sätt att beskriva vita svenskar. Mm. Hur ska vi säga, om vi är afrosvenskar, vad ska vi kalla alla andra för? Varierande färgsvenskar. Jag har ingen aning. Exakt. Och, ja. Men, till och med massa vita människor som säger oj, det här har jag aldrig förstått. Mm. Tänk att jag faktiskt har dragit negerskämt på firmafesten och inte förstått att... Så till och med sånt har kommit mycket. Men hur känns det då? Det måste ändå betyda någonting. Härligt. Ja. Härligt att människor faktiskt kan öppna sig lite grann. Mm. Oavsett, alltså, man behöver inte ha upplevt... Jag behöver inte ha upplevt att bli sexuellt trakasserad för att förstå att det är nog inte så jäkla trevligt. Nej. Men ibland så har man trott att människor bara inte kan vara så empatiska så att de faktiskt förstår.
bara för att man förklarar det du pratar om. Mm. Ibland kan man förklara hur länge som helst och folk bara... Nej, för de har sin uppfattning. För de har sin uppfattning. Ja. Och har de hört av sig också, de som de, har sin uppfattning? De har det. De har hållit sig till offentliga forum. Jag tror SVTs forum, okay. Sida hade en hel del flashback naturligtvis. Det behöver man ju inte gå. Nej. Och så vidare. Alltså, de har, och Aftonbladet, Virtanen, han blev ju överröst. Med konstigheter. Ah, okay. Han skrev någonting om filmen och om sina tankar kring den. Och så pang, sa det. Ja, okej. Men det, och det var du liksom beredd på något sätt, att det skulle komma båda? Det måste man vara beredd på, att det ska komma båda. Mm. Min bror var väl här och han måste ha pratat om hur det var efter Jönssonligan. Mm. Oj. Vi pratade om det. Och det roliga var att han ringde mig och sa, fan Osman, har du sett? Men är du förvånad? Det är klart, det var självklart. Ja, men jag trodde inte det skulle vara så här illa. Folk hotar ju en. Folk skriver ju saker som, jag vet var du bor, jag har sett att du har en gräsmatta och snart kommer du bita i gräset, jag har sett dina tre små barn och bla bla bla. Folk skriver ju såna här saker. Så att man får gå omkring och vara liksom rädd för sitt liv. Hur och sina barns liv. Går man omkring och känner så? Det får du svara på efter nyheterna. Med mig. Tove Lo och Hippie Sabotage med Stay High. Nu är klockan 8:30, då blir det Petri Nyheter. Visst, Julia? Det stämmer bra det. Och först så ska det handla om nya protester mot Åkessons Sverige-turné. Petri. För Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson ska besöka Skåne universitetssjukhus i Malmö nästa vecka. Men programmet för besöket kan ändras eftersom personal protesterar mot besöket. De hänvisar till lagen om alla människors lika värde inom vården, det skriver Sydsvenskan. Ekot avslöjar idag att företaget Ericsson ska ha mutat folk i Grekland för att kunna sälja ett av sina radarsystem. Lisse Olof Nensell, som tidigare jobbat på Ericsson och har koll på den här affären, säger att det betalas över 100 miljoner kronor till en agent som sedan användes för att muta bland annat grekiska politiker. Företaget hoppas på att tiden ska gå och att jag ska vara snäll och hålla tyst. Det är slut med det. Ja, jag tycker det. Rätt ska vara rätt. Nu ska allt fram. Strax före millennieskiftet skrev Grekland under ett avtal som innebar att landet skulle köpa Ericssons militära radarsystem REI. Leveranserna pågick sedan under 10 år. Affären, som var värd över 4 miljarder kronor, var en viktig order för Ericsson. Grekland var det första NATO-land som köpte radarsystemet. Men för att få igenom affären krävde stora mutor. Det säger nu den före detta Ericsson-medarbetaren Liss Olof Nensell.
Mutpengarna slussades till de grekiska makthavarna via en målvakt i Monaco. Ericsson-chefen Yngve Broberg säger nu att han inte visste vart pengarna skulle ta vägen. Men han vill inte bli intervjuad om saken. Sport nu, och det ska handla om friidrott. Det blir ingen gala i Malmö i början av augusti och därmed ingen Usain Bolt i Sverige i sommar. Enligt Sydsvenska Dagbladet kommer stiftelsen MOI som skulle arrangera galan och Malmö stad inte överens om kostnadsfördelningen kring de nya banorna i 5-miljonersklassen. Istället siktar man på att arrangera en inomhusgala i Malmö Arena i februari, då utan Bolt som inte brukar göra inomhussäsonger. Det sa Jonas Enarsson, och fler sportnyheter, bland annat om Champions League i fotboll och slutspelet i hockey, på Radiosportens sajt. 300 fångar i ett kvinnofängelse i Chile passade på att rymma under jordbävningen i natt. Polisen har gripit 16 av dem, men de andra är på fri fot. Skalvet hade en styrka på 8,2 och minst 5 personer har dött. Myndigheten har också gått ut med en tsunamivarning. På lördag är det presidentval i Afghanistan. Talibanerna har hotat med våld mot allt som har med valet att göra. Men trots de här hoten har många köat till väljarregistreringen i Kabul. Det berättar Afghanistans vice utrikesminister. They meant to frighten the Afghan people, but in fact it had the contrary effect. De ville skrämma det afghanska folket, men istället har de gjort människor beslutna att trotsa dem och gå och rösta, säger vice utrikesminister Ershad Ahmadi, som är i Stockholm för att öppna en afghansk ambassad här. Han beskriver valet som historiskt och som en enorm utmaning för afghanska säkerhetsstyrkor och valmyndigheter. Av över 7000 planerade vallokaler kommer ungefär 600 aldrig att öppna, för de ligger för farligt till i områden där talibanerna är starka. Men vänd på det, säger han. Över 90% av vallokalerna kommer att vara öppna och tillgängliga och säkra. The assessment that we have is that more than 90% of the polling sites will be open, secure and accessible. And that's a huge coverage. Reporter Agneta Ramberg. I eftermiddag i P3 Nyheter med Sjödell ska det handla mer om valet i Afghanistan. Kommer det kunna bli ett rättvist val? Och vilken insyn kan vi från omvärlden ha när våldet gör att många journalister inte vågar åka dit? Det ska jag prata mer om i dagens program efter klockan ett. Göteborgs filmfestival satsar på en egen filmkanal. Tanken är att fler ska kunna se festivalfilmerna. Och starten av kanalen är planerad till i höst. Det får avsluta P3 Nyheter med mig, Julia Brynolfsson. Morgonpasset i P3.